säga? Eftersom det är sista kvällen så lägger jag mig i nattandet, va? Ni som har blivit tillsagda att gå och lägga er ska göra det bums. Ni andra kan stanna upp hur länge ni vill, antar jag. Men skämt åsido, det har varit en kul tid. Tack för alla brev, alla blommor och alla grejer som jag har fått. Jag tänker inte ge upp för att 7:30 är slut. Jag kommer fortfarande att flyga omkring och säga godnatt med eller utan drömpulver. Hej, tack allihopa. Hejsan. Hej du, John Blund. Du ska be att få ett telefonsamtal här.